Hallå på er mina damer och herrar och välkommen tillbaka till War Thunder med mig Leaf. Ja, nu var det länge sedan jag laddade upp en video från War Thunder. Men jag kan också passa på att nämna det att jag endast har möjlighet att ladda upp en till två videos i veckan då jag jobbar på vardagarna. Så jag får ägna helgerna åt att redigera och ladda upp filmklipp till min kanal. Bara så ni vet. Jag tänkte att vi skulle titta närmare på pansarbilen framför oss. Och det är då en T-17 E2. T-17 E2 var en amerikansk pansarbilsdesign som producerades under andra världskriget. T-17 E2 var helt enkelt en T-17 E1 som man bytte torn på med ett torn från firman Fraser & Nash. I tornet satt två stycken M2 Browning 12,7 mm kulsprutor. Tornet till T-17 E2 byggdes i USA och användes också på brittiska motortorpedbåtar. 2610 skott hade man med sig till de båda M2 Browning kulsprutorna. Tornet på T-17 E2 hade en öppen topp med ett hydraulelektriskt traverseringssystem med en rotationshastighet på 55 grader i sekunden. Till skillnad från T-17 E1 så hade T-17 E2 en besättning om tre man istället för fem. Och det kan vi då se här. Då har vi skytt, förare och fordonschef, motsvarande vagnschef på en stridsvagn. Och hur är då T-17 E2 här i War Thunder? Ja, den är främst avsedd för att bekämpa fiendeflyg. Däremot så kan man bekämpa stridsvagnar, lätt bepansrade stridsvagnar. Så det är inte värt att ge sig på vilken typ av stridsvagn som helst. Framförallt inte medeltunga, eller ja, ens tunga är värt att tänka på. Bepansringen på detta fordon är då. Som du ser så slutar ju fronten med 45 grader. Tjockleken är 22 mm. Den effektiva tjockleken om vi kan få till, ja, är ju då, kan säga 28,3 mm. Och bukplåten är också 22 mm. Effektiva tjockleken, det är så svårt för att så fort man flyttar pilen det lilla minst, eller vinkeln, kameravinkeln, så ändras den effektiva tjockleken. Men det är också värt att tänka på att oavsett egentligen så kommer den inte kunna ta särskilt mycket stryk här i War Thunder. För sidorna som ni ser slutar med 12 grader och är 19 mm tjock. Effektiva tjockleken är då, vi ser, ja ni ser ju, vi säger 20 mm. Baktill, den har ju också en sluttande bakdel. 9 mm baktill. Effektiva tjockleken påverkas inte märkbart. Och även där ser vi 9 mm. Så tänk på det när ni kör med den här pansarbilen i War Thunder, att ni har koll på vilka stridsvagnar ni kan bekämpa och vilka ni inte bör ge er på. Tornets bepansring är då 31,7 mm tjock. Ja, ni ser att den effektiva tjockleken påverkas ju av vinkeln, men tornet har inga sluttande sidor. Framsidan tornet är också 31,7 mm tjock. Effektiv tjocklek ser ni där. Baktill, samma sak där. Så som sagt, tänk er för hur ni använder den här i War Thunder. Jag kan också säga att den är förbaskat rolig att spela med, faktiskt, utan tvekan. Så den är faktiskt väl värd att forska fram och köpa. Så ja, så är man bara försiktig och vet vad man gör så kommer man ha mycket roligt med den här. Jag har då två spelomgångar med T-17 E2 till förfogande som jag kommer visa er. Jag har väl faktiskt tagit upp det jag kan göra om T-17 E2 och sen ser ni även då siffrorna här om T-17 E2 om motorstyrka, toppfart och så vidare. Så det är väl ingenting jag behöver gå in på i och med att ni kan se det med egna ögon. Men ja, med det sagt så tycker jag gå vidare till mina spelomgångar med T-17 E2. Så får ni ha det så bra så länge. Så kanske vi ses där ute på slagfältet. Sköt om er, hej då! Ja, då sitter jag här i min T-17 E2 och vi är på kartan. Jag minns faktiskt inte vad den hette.
i och med att det var så länge sedan jag spelade War Thunder. Men det är en zon som vi ska ta och hålla. Och jag är i pluton med Figret. Och han har vi då här i sin AC Mark II. Som är efterföljaren på T17 E2. Och jag rycker fram här. Full fart. Ändrar vi här. Sådär. Så ni kan se vad jag siktar och skjuter på. Vi är snart framme. Fienden har ryckt fram här. Och nu gäller det att söka skydd. Oh shit, han såg inte jag. Skjuter för fullt. Det är Mark 4 A13. Och som du ser så kan jag inte åsamka honom särskilt mycket skada. Men det är bättre att skjuta än att inte göra någonting. Och där har vi försökt att börja belägra A-zonen. Men i och med att det är en fiende i A-zonen så kan vi inte börja belägra. Så vi måste få bort den eller de fiender som också försöker belägra A-zonen. Där kommer Stug 3 och där kommer Shed. Var en M2A4 va? Ja. Där såg han att jag gjorde skada var på hans bränsletank där va? Det gäller att vara försiktig där. Där skickar artilleri. Där kommer Stuggen. Han har absolut ingenting att säga till om. Säga till emot eller säga till om. Sådär, vi har A-zonen. Och ja, det gäller bara att hålla den här zonen då. Panzer 3N. Det är då premiumversionen av Panzer 3. Som är beväpnad med 75 mm. En kortpip i 75 mm kanon. Och det smäller och det skjuts. Det är fina skickartilleri på oss. Så nu när vi har A-zonen. Så gäller det inte att stå kvar utan försöka och söka skydd i anslutning till A-zonen. Vilket jag nog kommer göra. Men man måste vara försiktig så man inte bara kör fram. Måste kolla till att det är helt. Ja. Måste ta det försiktigt så man. Oh shit. Man måste ta det försiktigt. Så att man inte blir utslagen som sagt. Och där kunde jag blivit det. För pansartreans 75 mm. Kanon hade slagit ut mig där med ett skott. Och uppenbarligen så verkar min drivlina vara skadad. Men nu har i alla fall hittat skydd. Ett bra skydd bakom det stora stenblocket. Och det jag är mest rädd för nu är att Panzer 3 ska köra fram och sätta ett skott i sidan på mig. Men som tur är så får jag bra understöd från mina lagkamrater. De har fått syn på Panzer 3, så även han står och trycker. Där bakom stenblocket. Man får inte ha för bråttom när man kikar fram med den här pansarbilen. Det gäller verkligen att utnyttja mobiliteten på T17 E2 till max. Och inte ta några risker. Jag stod ganska bra till i alla fall. Så länge inte Panzer 3:an kör fram. Men det verkar som att jag lagkamrater håller han på avstånd så han inte kan köra fram. Det var Panzer 4E som mycket fram längs vägen också. Sådär.
där jag skickar tre och där tog jag... Okej, min förare är skadad. Det verkar som att han har tillfälligt utslag. Där har jag fått syn på Marder 3. Och som du ser så hade jag problem att slå igenom där. Marder 3 hade inte jättebra bepansrad, men han stod också i vinkel. Som gjorde det svårare för mig att få in några penetrerande träffar. Jag hade förmodligen kunnat skada besättningen i överbyggnaden. Det vill säga skytten eller laddaren. Men det gjorde jag nog inte särskilt bra. Och där har jag börjat beskjuta en Panzer 2 Deutsche Afrika K. Som ni ser så har jag både, hade jag både grön och gul markering som indikerade att jag penetrerade hans sida. Jag tror inte jag gjorde en kritisk skada på honom. Come out and play, you little shit. Ja, men nu ser det väldigt bra ut för oss. Nu tror jag fienden kommer ha en minimal chans att kunna vända det här. Mina lagkamrater gör ett utomordentligt bra jobb med att hålla fienden tillbaka. Och det enda man i stort sett kan göra med T17E2 är att hålla nedhållande eldgivning. Däremot på, som jag noterar sa, lättare bepansrade vagnar och då andra som när lastbilar skjuter på nu, STKFZ, han kan ju slå ut utan problem, men han står i skydd. Och jag har en lagkamrat där framme i Panzer 4C som håller på att jobba på en T50, och T50 gör jag inte mycket skada på. Jag träffade hans drivband, men jag tror inte jag gjorde någon kritisk skada. Och där kom ett skott, så jag backade tillbaka där. Där skickar för ny. Eller är på väg att skicka till mig. Sådär. Artilleri iväg. Där är T50. Siktar. Skjuter. Den slår inte igenom. Där träffar hans drivband igen. Men han rör sig fortfarande. Och där var han utslagen. Tack, tack. Jag kan också tillägga att jag blev tvåa i den här striden. Och hur det gick till, det vet du fan. Där är en Panzer 3E, gör ingen skada. Träffar hans drivband, men ingen kritisk skada. Men bara det att vara med och belägra en zon ger en mycket poäng. Så, och sen, jag fick in några penetrerande träffar på fienden, men jag gjorde ingen större kritisk skada. Jag slog inte ut någon, men jag gjorde någonting. Och det är ju huvudsaken, att man försöker göra någonting i alla fall. Och nu vinner vi där som helst. Och där! Segern är vår! Bra jobbat, lagkamrater! Så där, då är vi framme vid spelomgång nummer 2 och jag är på kartan. Det minns jag faktiskt inte vad den hette. Men det är tre zoner vi ska ta. C, A eller ja, A, B, C. Jag är i alla fall på väg mot A eller så. Jag är på väg mot C-zonen som ligger där uppe på berget vid slottsruinen. Och som ni ser på kartan så tar jag täten. Jag ligger i täten. Och jag är då i pluton med både Varkolak och Figret den här gången. Och här har vi Figret. Och där har vi, ska vi se, Varkolak. Också en AC Mark 2, precis som Figret. Och jag är framme vid zonen och jag börjar belägra den om 2 sekunder. Där. Så där.
kolla mig vidare så. Så det ser jag vad jag skjuter på och förhoppningsvis åsamkar skada. Och jag har C-zonen när som helst nu. Så där. Då gäller det att ta sig härifrån och leta efter ett bra skydd där man kan beskjuta fienden ifrån. Och där skickar jag artillerield mot fiendepositioner. Och det här stenblocket där borta ser bra ut. Kunna gömma sig bakom. Där har vi fiender, en T28 och en Valentine där nere. Och de två vagnarna kan jag inte, jag har inget hot emot om man säger så. Men man kan ju skjuta på dem bara för att jävlas i alla fall. Förhoppningsvis repa lacken. Och då blir de jättearga. Och det är jättekul att göra dem jättearga. Hehe. Där har vi en Valentine, eller skjuter, siktar. Och där förstår inte jag varför det inte är något ljud när jag skjuter. Du kommer få se när Varkolak kör fram. Där har vi Varkolak på min vänstra sida. Jag vet inte om det är systemet för spelomgångarna som gör att mitt ljud försvinner. Men däremot kommer Varkolak beskjutning höras. Där hör ni. Jätteskumt. Jag vet inte varför det har blivit så, men ja, ja. Där har Panzer 3 igen. Skjuter. Panzer 3B. Panzer 3B. Okej. Okay. Det måste jag ha missat. Men som sagt, jag spelar Warfighter på ett bra tag. Det tillkom en hel del när jag spelade Warfighter sist. Men ja, jag backade tillbaka i skydd. Och jag spelade faktiskt in den här spelomgången live med Figret och Varkolak via Skype. Jag hade däremot problem med att få Bandicam och fästa på Warfighter. Men det är nu åtgärdat. Det var ganska enkelt att fixa det. Så att det är därför jag använder mig av replay-systemet istället för att spela in den här spelomgången. Och det funkar väl lika bra. Figret hade i alla fall önskan om att vi skulle slå ut deras framryckande båts här nere, så det gör vi. Och de vagnarna har jag större chans att kunna göra skada på och eventuellt slå ut. Nu gjorde jag inte det, men jag gjorde skada i alla fall. Där har vi Varkolak bakom mig. Och jag tror han jobbar på de framryckande fiendebotsen där nere. Oj shit man, det backar ner ett träd. Nu kommer miljövännerna bli förbannade på mig. Och nu har det dykt upp. Så jag åker fram här för att belägra. Det som utgörs av alltså proviantlådor. Alltså en bonusgrej som man ska ta. Och det går ju bra för oss faktiskt. Då tar vi det så kommer vi nog få ner fiendens mätare ytterligare. Tror jag. Och där har vi. Så ser det ut. Jag står nu belägrad. Och jag är här helt själv. Eller får hjälp? Ja, okej. Där kom Figret också och hjälper mig. Tack Figret. Passa på att säga hej till YouTube också. Hehe. Sådär, bra jobbat. Bra jobbat. Ja, men vi fortsätter så vi kan hitta något mer att skjuta på. Våra lagkamrater har ryckt fram långt, säger jag. Så jag följer efter.
Och de beskjuter fienden från flanken. Och där har vi en 3-inch gun carrier som är baserad på Churchill-chassit. Den är inte att leka med. Han har en 3-tums kanon. Ja, jag kommer inte kunna göra mycket skada på de vagnarna vi ser framför oss, men jag kan ju ge lite nedhållande eldgivning i alla fall. Där har vi en Panzer 35. Där har vi en gul markering. Ja, ja, jag träffade hans tornring. Jippi! Okej, nu tar min pansarbil stryk här. Nu måste jag försöka ta mig skydd. Men jag får faktiskt hjälp med eldgivning av... Är det Figret eller Varkola? Ja. Men när som helst så kommer vi ta hem där. Det var Figret. Tack Figret. BT7an kan göra skada. Ja, okej. Jag slog ut hans... Var hans vagnchef där, eller? Jag vet inte. Där träffade jag spännrullen på en fiendevagn. Så där, vi vann. Bra jobbat, lagkamrater. Mycket bra jobbat.